Jag ska bestämma funktionens definitionsmängd och värdemängd. Jag skriver upp min funktion här, hur den ser ut. y är lika med minus 125 minus 15 stycken t. Sådär. Jag kan börja med värdemängden, för det är den enkla här. Värdemängd. Och den här funktionen den är giltig, alltså från nollnivån och sedan 3900 meter ner i djupet. Så värdemängden är då från minus 3900 i och upp till markytan som är noll. Så här har vi de tillåtna y-värdena. Och då är frågan vilka är de tillåtna t-värdena? Ja, när har vi Y-värdet 0. Här. Vi kan ju börja med det. Jag räknar ut det här. Jag skriver 0 är lika med minus 125 minus 15t. Adderar 15t på båda sidor så får jag 15t är lika med 125. Jag dividerar båda sidorna med... Eh, vi har ett minustecken där. Minus 125, det får jag inte glömma. Jag dividerar båda sidorna med 15. Så får jag minus 125 genom 15. Så minus 125 genom 15. Det är alltså ungefär då 8,3. Så, Så vi skriver t är ungefär då minus 8,3. Och det här borde vi skriva snyggare som, eh, Vi skriver det som ett bråktal istället Mycket snyggare så Vi skriver det här som minus 25 tredjedelar i tiden här Okej, okay. och vad är då det största värdet på tiden här? Jo, det är ju när jag är nere på minus 3900 Meter. Så jag skriver då minus 3900 är lika med minus 125 minus 15t. Och så sen så tar jag och adderar 15t på båda sidor. 15t minus 3900 är lika med minus 125. Så jag får 15t är lika med eh, Minus 3900, vi blir plus 3900 här. Så Minus 125, plus 3900. Så får jag 3775. Jag delar med 15 på båda sidor och får 3775 genom 15. 3775 genom 15. Och då får jag det till T är lika med och så får jag till det där. Jag skriver om det i bråkform så får jag 7, 755 d tredjedelar. Så definitionsmängden. Den är alltså från minus d tredjedelar. till det här 755 tredjedelar när jag är framme. Då. Sådär! Då tror jag vi är klara med den uppgiften. Jag går vidare till nästa och så sen så kör vi!